Panorama. May mama naman among am. Pa-pa-pa-pounded. Hey, pa-sa-sa. Pa-pa-pa-kinin. Ano? Nothing. Amen.
Nej, men mormor... Mamma. Nej, mamma. Mamma. Nej, för mig säger den här. Mamma. Mamma. Vad med din mamma eller mamma? Mamma.
men det är bara... Mama. Pa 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 kanin. Ya pa sa sa.
Never miss it, eh? Ah. Can I do it? I'm a mom. I'm a. I'm gonna say it, eh? Ah. What is it? Don't give up.
mamma.
Vad måste mamma och mamma? Vad är så där där i gebab? Vad är så där? Vad är pappa kan ni?